De önskemålen som är väldigt vanliga bland nya vuxna patienter är att man vill ha en tandställning som inte syns. Fördelarna med Invisalign-skenor är att de är i princip osynliga. Man måste gå väldigt nära patienten och nästan lyfta på läppen för att se att det finns en tandställning. Det är också så att för att vara en tandställning så är Invisalign-skenor bekvämare än vanlig konventionell tandställning, vilket uppskattas av patienterna. En annan fördel är att man kan ta ur skenorna när man äter och ska borsta tänderna, och naturligtvis också om man ska gå på kalas på fredagskvällen. Generellt sett så har vi väldigt höga ambitioner med alla våra behandlingar, och senaste årens utveckling i Invisalign med CleanCheck Pro har gjort oss att vi mycket lättare uppnår den höga kvaliteten som vi eftersträvar. Ja, fördelen är att jag som kliniker kan använda min specialisterfarenhet att lägga in överkorrigeringar och sätta tänderna i ett biologiskt sammanhang, och det ger ju ett bättre behandlingsresultat och naturligtvis också mer nöjda patienter. Vi tycker det är kul att jobba med Invisalign. Det är en rolig produkt och patienterna är glada och gillar produkten. Vi upplever en ökning och vi behandlar ungefär dubbelt så många patienter med Invisalign jämfört med några år tillbaka. Och det beror dels på att patienten efterfrågar Invisalign oftare än tidigare, och dels på att själva produkten är bättre, så vi har möjlighet att behandla flera olika typer av fall än vad man kunde tidigare.